Hej, Roland Löfven heter jag, ansvarig för snickeriet där vi lägger en grund för vidare studier i bildegori och möbelrestaurering. Och sen är det även en grund för vidare studier inom möbelsnickeri, det traditionella möbelsnickeriet. En del av de sammansättningar som vi gör är bland annat den här slitsen då, som ser ut så här. Man sågar för hand och tar ur med stämjärn då. Och det är bra att man lär sig det här med handverktygen. Hur viktigt det är att man förstår träet, hur det rör sig och fiberriktningar och sådant. Sen har vi låttillverkning som vi använder de här zinkerna då. Det här är öppna zinker. Blad och islitsningar. Bordsben som vi också använder oss av. Gradningar som är ett viktigt moment i skåptillverkning. Glidlister och sånt. Sen kan man ju även använda de här zinkerna dekorativt då, så att man har, att man får en effekt av zinken då, så att den blir synlig på det sättet. Det tar ju väldigt mycket hänsyn till individens egna önskemål och förutsättningar när de kommer då till skolan. Så att vi kan lägga upp en individuell handlingsplan då. Och sen är det väldigt bra här på skolan att vi kan gå mellan avdelningarna så att vi kan styra upp och vi kan lägga efter elevens önskemål och tidiga förutsättningar då. Och sen så börjar eleverna rita en möbel. En enklare möbel då, som Vanda gör borta. För att sen tillverka den då. Och då har vi ett litet snickeri här inne. Som är baserat på mindre maskiner. Mer för en hantverksmässig produktion. Då, där man kan ha för en egen tillverkning hemma sen då. Sen i slutet av den traditionella möbelsnickaren. Då kan man ta fram sina egna produkter. Som Olle längst ner här håller på med. Tillsammans med tapisserare då. Man gör en fåtölj som ska kläs sen. Vi jobbar mycket med projektarbete mot industrin här i Tibro. Och vi har ett även samarbete med Art College i Göteborg då, där vi gör stolar åt de elever som går där. Som ställs ut på möbelmässan.